Fredrik Skoglund, förvaltare på Länsförsäkringar. Rapporterna fortsätter att strömma in. Innan vi går in på dagens rapporter, din bild av Q3 så här långt, och blir det ett stöd för börsen, för estimaten, vad känner du? Ja, men jag tror det är ett stöd för börsen. Det som har hänt är ju att verkstadsrapporterna har varit mycket bättre än, och tagit sig emot av marknaden på ett mycket bättre sätt. Jag har ju haft lite fel där, jag har varit lite mer orolig inför konjunkturen. Sen får vi se om det här är bara det sista innan det viker ner, eller om det faktiskt blir en ganska mild och kortvarig konjunkturnedgång. Vi har som sagt en hel del intressanta bolag idag. Ett bolag som du och jag har pratat om tidigare, och väldigt många förvaltare har lyft fram det här bolaget, det är Dometic. De kommer från en period med svag organisk tillväxt men hygglig lönsamhet. Den organiska tillväxten är fortsatt negativ. Men nu viker också lönsamheten, och man sänker till och med målen för 2019 vad gäller lönsamhet. Din syn på Dometic? Ja, men där har vi ju ett bolag som har haft motvind ganska länge nu. Och aktiemarknaden hoppas ju och tror att det kommer ta slut, den här motvinden i USA på RVs, alltså husbilar. Och det var väl det vi såg även i den här rapporten, att det var ganska jobbigt i USA. Man lanserar ett omstruktureringsprogram som ska spara mycket pengar framåt, men till en ganska hög kostnad här och nu. Ja, det är lite mellanmjölk skulle jag säga, för att vi får väl, men jag tror att aktiemarknaden kanske väljer att fokusera på den långa bilden, och då är det väl fortfarande ganska intressant. Ja, för det är uppenbarligen att man inte når i mål för hela året vad gäller lönsamheten eller den organiska tillväxten som förväntas bli negativ, men du tror ändå att komma förbi den här perioden, och dessutom var det så att Thor kom ju med en hyggliga lagersiffra ändå, så du tror ändå det finns förhoppningar för 2020? Ja, men faktiskt, om man tittar lite längre fram. Men det är väl kopplat till det här med cyklikaliteten i konjunkturen generellt sett, att den kanske är lite kortare nedgång än vad jag har befarat, och då ska man väl köpa aktier här och nu och titta lite längre fram. Ett annat bolag som väldigt många förvaltare pratar om, det är Lindab, ventilationsbolaget från fina Grevje. Man kommer in med rapporter, lönsamheten fortsätter att gå väldigt bra. Lite lägre tillväxttakt, men ändå det känns som att de levererar. Aktien var också upp nu på morgonen. Ja, jättebra leverans, och verkar ju ha hittat tillbaka till gammal god fin form igen så att säga. Det har ju varit några år när det har varit lite tuffare för Lindab. Intressant också att Ola Ringdahl säger i rapporten att nu har vi kommit till en sån fin bas att nu kan vi förvänta oss mer aktiv förvärvspolicy framöver. Är det någonting som lockar en rutinerad förvaltare som Fredrik Skoglund? Ja, men fina bolag som är i god form som gör förvärv, det brukar ju funka, så att det kanske kan vara intressant. Och alla vet för det här laget att du är en gammal bygg- och fastighetsanalytiker. Vi fick in JM nu på morgonen. Bonava visade igår att antalet sålda bostäder i Sverige ökar. Hur såg det ut för JM? Ja, JM såg jättestarkt ut också. Stark ökning på antal sålda lägenheter och bra lönsamhet. Och så var det en liten one-off som kanske marknaden inte hade räknat med. Så det såg ytterligare bättre ut mot konsensus då. Så att, tydligt är väl att bostadsmarknaden för nyproduktion försäljningsmässigt har vänt. Jag blev också lite imponerad över att lönsamheten såg så pass bra ut i det här kvartalet. De kom ju från 2018 där lönsamheten har gått ner ganska mycket. Men det känns som trenden från tidigare kvartal i år att den stiger. Ja, och det är nog också ett tecken på att när de får liksom ut volymerna så får de tillbaka lite marginaler på det. Och priserna kanske är lite mer stabila i dagsläget, så att det är väl ganska okej. Okay. Och ett annat byggbolag som rapporterar idag, Peab, som du har lyft fram tidigare när du och jag har stått och gaggat i studion. Hur såg den ut? Ja, men det är bra på bostadsmarknaden. Där var det jättestarkt, jättehög försäljningstillväxt på bostäderna. Och sen så var det lite svagare. De tog lite högre elimineringar. Det är framtida fastighetsvinster som de eliminerar bort. Det kommer man få tillbaka vid ett senare tillfälle. Jag tycker fortfarande aktien på P12. Då får du liksom tre delar. Ett bra byggbolag, en bra bostadsbolag och ett bra kommersiellt fastighetsbolag då. Jämfört med JM, det är också P12. Där har du bara ett ben att stå på. Så att, jag tycker fortfarande PE är ganska intressant. Fortsatt uppsida för PE. Den har ju gått upp väldigt mycket. Vad är det? 20% upp någonting. Men du ser fortsatt uppsida då? Ja, men tycker jag. På lång sikt så tycker jag att den är alldeles för lågt värderad helt enkelt. Och avslutningsvis då, Fredrik. Är det någonting annat i Q3 som du känner att det här måste jag få lyfta fram? Nej, men jag tyckte det var intressant det här med Nent, att de gjorde äntligen den här affären med Telenor där de slog ihop sina satellitverksamheter då. Kursen var ju upp kraftigt igår och idag kom de med en rapport som var inline. Via Play växer fortfarande 25%, så att Nent är väl fortfarande ganska intressant på de här nivåerna. Tusen tack Fredrik, nu får du springa vidare och jaga rapporter. Ha en bra dag. Detsamma, tack.